Jag heter Thomas och mitt i vardagsstöket har jag fått en idé. Jag ska göra en Ironman och dokumentera min väg dit. Förutom livspusslet som man har vid sidan av, man ska hinna med att tvätta, diska, städa, klippa gräs, vattna blommor och fixa grejer. Sen ska barnen aktiveras samtidigt som man själv också vill hinna med sina egna grejer vid sidan av. Så har jag några utmaningar. Jag kan inte kråla. Jag haltade i mål på Lidingöloppet förra året. Så jag behöver definitivt bättra på min löpning. Har jag tid för träning? Pengar till utrustning? Nej, inte riktigt. Kommer jag verkligen klara det här? En sak är i alla fall säker. Den här utmaningen kommer förändra mig. Nu kör vi. Aj. Det är snart dags för Lidingöloppet. Kul. Vad gör han nu då, tänker du? Jo, men just nu springer han 22 kilometer. Det är hans långpass på väg till jobbet. Men är det inte smart att vila upp sig lite innan Lidingöloppet, kanske du tänker? Nej. Han körde ju Stockholm halvmaraton. Sen, några dagar efter det, körde han lite backträning och nu bränner han av sin 22. Och efter den här långköraren, om några dagar, tänkte han bränna av 5 klick i kuperad terräng längs med ett elljusspår också. Och på det så cyklar han ju också 150 kilometer i veckan från och till jobbet. Vad kan gå fel liksom? Han är ju ingen vanlig Svensson. Han är ju en atlet. Så där. Jag har lite känningar i mitt vänstra knä. Så nu är jag på väg till en sån här vad heter det då? Löparbana, heter det så? Friidrottsbana. För då så tänker jag att den är lite mjukare och det är plant. Så det blir liksom ingen kuperad terräng. Och anledningen till att jag har på mig den här västen är för att den här västen fick jag från min fru för övrigt. Jag tror inte det är sagt. Men jag fick den i present från min fru. Vilket är jättekul. Däremot så var det extremt mycket varmare att springa i den här än vad jag hade tänkt mig. Så jag tänker att anledningen till att jag är med den nu är för att jag ska lära mig och bara vänja mig ännu mer vid att springa med väst tills sen när det är dags för Lidingöloppet. Vilket det nu är snart dags för. Känningar, det är ju bara en känsla. Skit i det, för i helvete. Men är han säker på det här, tänker du? Han sa ju precis att han hade känningar. Tänk om det blir värre. Och är han verkligen en atlet, tänker du? Och ser han verkligen ut så där när han värmer upp? Ja, för fan. Det här kommer gå som en dans. Han är grym. Bara runt. Jag blir 4 kilometer närmare min Ironman. Nej, men du tänkte helt rätt. Så jävla bra jobbat, killen med snabba glasögon. Det borde vara olagligt att värma upp och stretcha som den där killen. Känns ändå helt okej. Det är med stor sannolikhet att den kisen är en sann atlet, så som han gubbstönar när han sätter sig i bilen. För vad händer nu då? Jo, men han vaknar upp med mer känningar, cyklar in till jobbet i hopp om att lura sig själv, blir tvungen att boka en tid hos naprapaten, varpå han får parkera hojen och cykelskorna på knäget och åka tuben hem i träningskläder och tofflor, för att känningarna bara var en känsla. Bakerkystan, säger naprapaten. Fan, tänker han. Det är ju Lidingöloppet snart. Det som inte får hända kanske har hänt, jag vet inte. För några dagar sedan så sprang jag ett långpass och då hade jag kanske typ 22 kilometer. Ja. Så passar vi på att upprepa hur mycket han tränar ytterligare en gång då. Så vi alla får höra hur duktig han är. Och det som hände därefter var att mitt vänstra knä svullnade upp. Och nu med facit i hand så förstår jag att jag har kört på lite för hårt. Så jag var hos naprapat och bönade och bett om att jag vill kunna göra Lidingöloppet. Han säger att det finns en chans. Så jag vet honom måste träna framsida lårmuskler mer. Och sen också kanske vara lite mer varsam. Men nu är jag alltså ute och springer. Det här är min första löprunda sen jag tog en paus för en vecka sedan ungefär. Och han sa att jag skulle vila tills igår. Och nu så springer jag 3 kilometer, hör och häpna, i hopp om att känna av lite och att det ska vara bättre. Och just nu så känns det som att jag bara springer runt och letar efter att det ska göra ont. Jag känner mig nervös typ. Tre kilometer in och det känns ändå okej. Men jag tänker att jag tar mig hem för jag ser imorgon också. Därefter borde jag kunna avgöra. Nu får jag hoppas. Shit, där gjorde det ont vänster.
Så här är det, en sammanfattning då om hur det ligger till. Imorgon är det dags för Lidingöloppet och jag har ont i knät. Och som jag sa innan så har jag varit hos naprapaten. Men nu är det vad det är och jag kan inte göra så jättemycket mer. Men oavsett vad så tänker jag att det är värt att försöka. Och blir det så att jag måste avbryta så måste jag det. Jag har verkligen ingen lust med det. Jag väntar ett helt år på det här. Men 2 eller 3 sista dagarna nu innan Lidingöloppet så har jag pendlat till jobbet med cykel. Och det är egentligen mest för att kroppen inte ska bara få en chock nu när jag kör Lidingöloppet. Ja, det är så det är. Nu ska jag äta pasta och sen ska jag äta pasta och sen ska jag äta pasta. Och sen ska jag smörja mig med liniment så att det luktar gott i hela huset. Och sen ska jag vila. Imorgon är det dags. Imorgon ska jag ta henne. Och sen kan jag fokusera på min Ironman. Äntligen. Vi packade allt vi behövde dagen innan till oss båda. Och sen var det dags. Vi åkte in mot Lidingö tillsammans med resten av Sverige, kändes det som. Sen mötte vi upp med lite vänner som både skulle springa och heja. Sasha var först ut och därefter var det dags för Jenny att starta. Hon startade 10 minuter innan mig, så jag tänkte att om jag tar ikapp henne, då vet jag att jag ligger 10 minuter före henne. Sen var det dags. Startskottet gick och jag drog iväg i på tok för hög fart i början som vanligt. Ja, jag startade för snabbt alltså. Ja, jag känner det redan. Jag ligger allt vad jag har för dina kanter. Jag ligger på 4,55. Varför ligger du först i den här kanten? Nej, jag måste sakta ner. Jag backar. Okej, ha det bra. Tack. Lycka till! Thomas alltså för längst fram. Varför är Thomas längst fram? De som är längst fram kommer inte vara längst fram länge till. De första 10 kilometerna bara flöt. Det var så skönt. Det var också extremt skönt att känna igen sig längs banan. Mycket, mycket roligare. Jag hade bra med energi de första 10 kilometerna faktiskt. Det var helt ärligt inga problem. Så även om min utveckling går långsammare än vad jag önskar så känner jag ändå att jag har utvecklats. Den här gången så var jag flitig med att dricka på varje stopp. Även om jag inte ville stå helt stilla så tog jag alltid med mig dricka. Både vatten och energidryck försökte jag få i mig. Och sen hade jag min egna energidryck, mina gels och elektrolyter, som jag också fick i mig längs vägen. Tusen tack! Tusen tack! Helvete vad de hejar på dig. Ja, det är stört. Man vill bara heja upp det här liksom. Så. Det är smart grej. Ja, exakt. Annars hade jag inte gjort det här loppet. Det ska ni ha. Ja, jag får för högt tempo när de hejar. Ja. Man blir så jävla taggad. Man ser folk som bara... Ja, det är helt stört. Man känner inte liksom, man kollar klockan och... Exakt. Var lugn. Ja, verkligen. Du gjorde det förut. Ja, en gång. Ja. Så det är själva. Ja, en gång innan förra året. Ja. Och då kröp jag in de 10 sista kilometerna. Jag var helt förstörd. Då vet du att man ska vara fräsch vid mitten. Exakt, det är det. Ja, exakt. Ja, exakt, det är därför jag blir så stressad nu. När man... jag håller med. Du har för bra tempo. Lycka till nu. Tack. Här är vi. Bra jobbat.
Efter att jag hade lämnat min tillfälliga löparkompis som jag hittade längs vägen och strax efter att jag hade varit på rave i en gångtunnel så började jag fundera lite på hur det gick för Jenny. Tja, hur går det? Det går bra. Vart är du nu? Hur långt har du sprungit? Typ 13,5. Okej, jävlar vad grymt det. 12. Åh jävlar, vad grym du är. Ja, frågan är vem som vinner mest på det. Fan, jag får ångest. Jag funderar på om jag får högt tempo. Säkert. Jävla skit. Jag vet inte. Okej, ja, men jag känner idag. Okej, puss. Lycka till. Okej, nu är det svårt att avgöra. Har jag jagat ifatt på henne för snabbt? Jag tackar! Eller håller jag ett bra tempo? Jag kommer ju lätt ikapp henne nu, verkar det som. Ifall jag håller det här tempot i varje fall. Eller var jag dum som ringde? Gasar hon på nu för att hon vet att jag närmar mig? Eller hon kanske kraschar egentligen om hon gasar på. Jag har ingen aning. Det är ju bara att fortsätta. Steg efter steg för att se om jag lyckas skymta henne snart. Vilka killar ni är alltså! Nu är jag snart klar med 20 kilometer. Bara en tredjedel kvar. Nu börjar jag faktiskt känna mig ganska kvaddad och jag visste att nu har jag den tuffaste terrängen på hela banan framför mig. Men som vanligt så ger det mig så sjukt mycket med alla som står längs vägen och hejar på en. Det ger så sjukt mycket extra energi. Hej, hej, hej! Åh, tack! Nu börjar backarna tära på mig rejält. Och jag visste att jag inte kunde gå i backarna som jag önskade. Ifall jag skulle ha en chans att springa ifatt henne. Jag var tvungen att gå i några av backarna. Men jag kämpade helt ärligt så hårt jag bara kunde. Jag kände hur jag tappade fart här och jag började känna hur allt jag hade fått i mig för att hålla energin uppe var på väg att komma upp. Och om jag spyr nu så vet jag inte alls hur jag kommer tackla de sista kilometrarna. Tja Thomas! Tja! Tja! Det är grisigt alltså, det är jävligt grisigt. Ja men kör, kämpa. Ja. En liten stund kommer Jenny in i mål också. Nej, jävla skit. Ja, okay. Men det är lugnt, jag tror det är ganska lugnt. Du startar 10 minuter efter. Ja, exakt. Så kör på bara, så jag har inte räknat än, men... Fan, om det blir en sån här 36 sekunder i en tusen. Är Sasha inne? Ja, jag är inne, ja. Ja. Vi är bara kämpa. Ja, bra. Kämpa. Ja, vi ses sen. Ja, bra, kör. Skit Jenny. Nu visste jag att jag hade tappat tid sen jag ringde Jenny. Om jag skulle ha den minsta lilla chans att ta mig i mål snabbare än Jenny så jag var tvungen att öka nu. Bra Thomas! Maskin! Där har du! Det är något speciellt med den där sista kilometern och det spelar inte så stor roll om man springer 3 eller 30 kilometer. Ja, äntligen! Mina ben började krampa, men denna gång var det 700 meter innan mål istället för 10 kilometer. Och från ingenstans så kom det en ny vän som högg tag i min arm och bokstavligt talat sa till mig: håll tempot! Det är bara en känsla. Nu kör vi! Thomas, kom igen! Jag springer! Kom igen, spring! Helt underbar människa. Och så sprang hon med mig nästan hela vägen in i mål. Det är bra! Detsamma! Nej! Fan! Thomas, spring! Äntligen så öppnade skogen upp sig och jag kunde äntligen se mållinjen. Det enda jag behövde fokusera nu på var att fortsätta springa och att inte ramla då benen krampade så ända in i helvetet. Och jag gjorde det!
Äntligen, efter 1 års väntan så fick jag äntligen min revansch. Tack, du får inte längre än okej, nej. Satan. Du skriker om du behöver ordentlig hjälp eller någonting. Tusen tack. Ja, jag behöver hjälp, så jag behöver en medalj. Vad behöver du? En medalj? Det ska du få. Tack. Bra gjort. Tusen tack. Nej, jävla skit. Jag måste alltid stänga av den här jävla klockan. Bra Thomas! Fan, äntligen! Jag är helt pack. Det är bra. Jag är helt pack. Du sprang i mål ju. Exakt, jag var mycket bättre än förra året. Det är en brutal skillnad. Fast jag saknade mamma i år igen. Det sista 500 meterna typ så började jag krampa. Nej, det är så. Ja, men det var ändå bättre än 10 kilometer. Ja, verkligen. Har du gått dit? Ja, härligt. Nej, fan vad irriterande. Jag skulle Någon är här som jävla bajs. pustar ut. Vad var du inne på då? Ja, Erika kommer här. Hej! Hallå? Hur mår du? 3 och 5. Jo, jag Fan också! Du ser glad ut. Ja, jag har ju tagit mig igenom. Det är helt Första sjukt gången. vad svårt det här Andra ska gången. vara. Ja, Jag torskar ju för alltihopa. länge sedan. Jag tänker så här, om man gör det en gång, då har man YouTube-kanalen liksom om du så här, Thomas hela tiden ja, torskar. okej, om man aldrig gör det mer. Men du gör det ändå en gång till, så att det måste vara någonting som drog dig tillbaka igen hit. då. Vad var det? Japp. Vad ska man säga? Jag fick i alla fall ringa in den där klockan för personbästa. Så det är inte fy skam. Hur är det Thomas? Ja, det har varit bättre. Det har också varit sämre. Förra året vid den här tidpunkten så var det jävligt mycket sämre. Jag tog åka på att göra Lidingö-loppet en gång till. Bara krampar. Jag önskar att jag kunde säga att jag åkte hem direkt, men jag hade en sväng i sjukstugan den här gången också. Men där får man ju chips liksom, så jag bangar inte. Okej, nu är loppen över för nu. Nu är det full fokus på Ironman. Nu jävlar kör vi. In och prenumerera nu och ge mig en like. Det är väl ändå värt. Vi ses snart. Tjoflöjt! Blev det tältet i år igen? Det blev tältet i år igen. Men inte lika länge. Men jag fick chipsen. Det är det bästa.